Ja, det här var ju bara en stor gräsmatta. Just det. Ja. Och då ville vi ju skapa en mittpunkt på Årsta gård. Som liksom, det är skolor överallt runt där man kan mötas och där det händer saker. Och där är ett rum för oss att vara i och trivas i. Och som sagt, nästan alla ämnen som vi undervisar i kan man ha och utgå ifrån med en köksträdgård. Jag heter Martin von Schultz och jag är verksamhetschef på Stiftelsen Årsta gård. En grundsärskola och boende och daglig verksamhet och kortis för barn med funktionshinder. Mycket av den undervisning vi bedriver här går att genomföra utomhus. Och då har vi liksom byggt upp och börjat bygga upp en utomhusundervisningsdel som en köksträdgård. En del ser ni här bakom mig och en liten större del här uppe. Det började liksom för något år sedan som en idé bara. Sen har vi jobbat på och så har vi ett initiativ med tre stycken trädgårdsmästare som vi liksom låter få ganska så, eller helt fria händer bara köra. De vet vad syftet är. Det är för människorna på platsen. Sen kom corona. Det vart ännu mera tal om liksom Sverige har nästan ingen liksom egen produktion och vad kan vi bidra med? Och då kom vi på, men det är klart vi kan ju utöka lite. Så det har vi gjort med lite större arealer. Och sen har vi för att också upprätthålla liksom lokalt jordbruk och odling så har vi ett samarbete med Undertallarna i Järna. Där man köper in sig på några andelar och så får vi grönsaker varannan vecka på försommar och så varje vecka från och med, jag tror det är juni nu och så hela vägen nästan till Lucia liksom. Hej Josefin! Hej Fälla! Hej! Är det bra? Bra! Jag har med mig Helen idag. Vi har satt lök ihop. Satt lite potatis igår. Vi har precis fått upp stommen för vi har lite förträdgård. Vi har en klassisk korsgång här som man brukar hitta i kommer egentligen med en design från de gamla klostrena. Gör något litet så kanske det kan växa. Alltså, ja, men precis. Det är något väldigt positivt. Ja. Bli en aktör. Just det. Gör något. Ja, det är mycket det som omställningsnätverket jobbar med. Liksom fokusera. Men då är det framförallt som vi har pratat med köket då, skolrestaurangen och den entusiastiska kocken, vad han är intresserad av för grödor och så. Såklart morot och rödbetor av alla dess slag, gula, randiga, röda, polka, ja. Mycket som är såklart väldigt gott men också vackert, blir vackert på tallriken. Sen så har vi korta grödor som sallad och kanske lite färsk lök och sånt där. Och sen så blir det såklart kryddland med allt möjligt gott som man kan krydda maten med. Och så drar det såklart till sig en massa pollinerare också hit som vi värnar så mycket om. Vad mer har vi? Ja, men vi har en del gurkväxter. Vi ska frilandsgurka och tomater såklart. Och sen mot staketet som vi håller på att bygga här så ska vi ha vindruvor som kommer... vi säger vinstockarna men just nu är det bara små sticklingar. Men till nästa år så hoppas vi att de kommer växa upp och täcka upp staketet. Mm. Ja, potatis är ju såklart en självklar... gröda i alla köksträdgårdar, så det kommer vi ha mycket av. Om vi får till så ska jag försöka göra någon form av båge där det ska klättra klättersquash som man kan gå igenom. Sådär. En del av barnen de behöver liksom omställningstiden är skitviktig. Så man måste se vart är jag på väg, vilka rör sig där och sen liksom. Det ska vara bäddat. Mm.
Men det här behöver ni inte, jag tänkte just det så här, det blir också en grej, ska man sätta upp ett växthus så är det alltid någon som ska tycka om det. Ja. Men här är det i princip redan ett växthus. Ja, det har ju stått ett här, så det är på lovlig mark, så det ska bara upp ett. Mm. Och det här är ju för att vi ska få gödsel. Så ja. Kommer vi skaffa höns. Det är skitbra. Nej, men eftersom vi kommer att odla mycket potatis så behöver vi också ha lagringsmöjligheter. Och då kommer vi... Det har funnits en jordkällare här, eller en matkällare. Men vi behöver ordningställa så den uppfyller liksom lagkrav för dagens livsmedelsregler. Så att här nere blir det en renovering av en gammal matkällare till något modernt. Det blir topp för kockarna och för trädgårdsmästarna. Det här har hänt. Otroligt. Det här har du gjort bra, måste jag säga. Det är väldigt vackert. Ja, tomaterna är på gång. Ja. Det är helt underbart. Och sen potatisuppropet där nere, det har tagits. Vi har redan skördat en hel del. Sen så den där åkerplätten som ni såg i våras. Åh, men gud! Alltså det ser ju... Hur är det ens möjligt? Ja. Det var lite det här jag hade tänkt mera. Det skulle se ut som. Och här har de gjort så fint för att här kan barnen gå in i zucchini och gurkkänslan. Liksom. Det är zucchini som växer här, men man kan liksom gå in i rummet. Och sen har vi lite stafetter för, eller så här, tipspromenader för barnen. Barnfråga 3. Vilket djur är det som är lärare i tomtebornas skola? Är det haren, ugglan eller räven? Och då är de ju liksom tvungna att gå runt och så får de uppleva det här, så då får de med sig liksom flera ämnen, inte bara kring liksom biologi, utan det är flera ämnen fast i den här miljön. Mm. Som är supergynnsam. Bit upp! Och majs har vi på gång. Har ni fått någon majs? Ja då. De ser skitfina ut. Ja. Vi har inte kunnat skörda någon majs. Det som är... När vi har startat det här projektet, det har ju gått ganska fort på ett år, men det som är viktigt för verksamheten är att det får fortsätta att växa och integreras i verksamheten och utvecklas helt enkelt. Så att det inte faller ner och dör nu. Så det är tanken. Och de här eminenta trädgårdsmästarna som har gjort det här, de kommer förhoppningsvis att stanna och bli en del av det arbetet.